Hej, mitt namn är Jürgen Börstler och jag arbetar på Blekinge tekniska högskola. Och idag kommer jag att prata om att bygga stora mjukvarusystem. Och hur kan vi bygga stora mjukvarusystem snabbare, billigare och även bättre? Så om vi tittar till exempel var mjukvaran finns idag. Den finns faktiskt överallt. I hela vår vardagsliv. Inte bara i fabriken. Även i våra hem. Självfallet i våra datorer. I moderna bilar. Men även i sjukvården. Till exempel när vi kör datortomografi. Och mjukvaran blir även allt större. Om vi nu tittar på den här bilden. Då ser vi en berömd datavetare som medverkade i Apollo 11-mjukvaran. Och hon står framför mjukvaran som utvecklades. Och det är ungefär 50 000 rader kod. Och om vi då jämför det med typiska programvaror i antal tusen rader kod, då kan vi se att Apollo 11-programvaran, det var 50 000 rader kod. Och om vi då tittar längre ner, då kommer vi till olika Windows-system och sen kommer vi till moderna Windows-system, till Facebook som har 62 miljoner rader kod och sen också till moderna lyxbilar som har 100 miljoner rader kod i sig. Och om vi då tittar ännu modernare, då kan vi se, om vi tittar på Googles programvara, det är 2 biljoner rader kod. Det är nästan oförställbart stort. Och det är ungefär 36 miljoner sidor i utskriven text. Och mjukvaran utvecklas också i det stora distribuerade system över hela världen. Det är inte enskilda programmerare som längst in här som sitter i källaren och utvecklar programvaran. Det är system överallt i världen. Och det kallas också för follow the sun. När folk i USA slutar utveckla, tar nästa team i Europa vid eller i Afrika och sen flyttas det vidare till Asien och sen tillbaka till USA igen. Det vill säga 24 timmar om dagen. Och storlek och komplexitet kräver en ingenjörsmässig ansats. Det vill säga programvaran måste byggas systematiskt, disciplinerat och på ett mätbart sätt så att det kan följas upp och testas. Och det måste användas beprövade principer och metoder. Och man har specialister för olika faser, aktiviteter och områden. På samma sätt när man bygger ett hus har man arkitekter, man har snickare, man har rörmokare, elektriker och kanske stålarbetare och betongarbetare och många, många fler. Och i mjukvaran har man specialister för grafhantering, för användargränssnitt, för kodning, för design, för test och så vidare. Och kan vi då mäta kvaliteten i programvaran som de bygger? Ja, om vi tittar hur kvaliteten definieras, då är det i vilken grad en produkt uppfyller fastställda krav. Men också huruvida det är underförstådda behov när den används under givna förhållanden. Och det är där svårigheterna kommer in. Vem bestämmer vad de här underförstådda behoven är? Och det kan vara allt möjligt. Och självfallet är det så att felfrihet är viktigt. Men det finns också väldigt många andra kriterier som är viktigt. Och om vi tittar på olika personer kan de ha olika uppfattningar om vad som är viktigt för dem. Och det kan till exempel vara, ja, som sagt, lätt att lära sig, lätt att använda. Det kan vara viktigt för användarna. Men för utvecklare är det andra saker som är viktiga. Och för uppdragsgivaren kanske rent av kostnaden och hur fort de kan få tillgång. Och hur good ska då programvaran vara? Är good enough bra nog?
Och det beror förstås på vad man pratar om. En enkel programvara för att kolla stavningen i en text. Det är väldigt, väldigt enkelt att bygga. Och då kan man leva med vissa problem. Men om det är stora infrastrukturprojekt eller i sjukvården, när det kanske gäller liv och död, då måste man ställa lite högre krav. Och kan vi då mäta den kvaliteten? Ja, det finns en uppsjö med olika mätetal som vi kan ta till. Det är inte bara storleken av programvaran som är viktigt. Men det är ofta oklart vilka aspekter man ska mäta. Och det finns olika aspekter, men de upplevs ofta som irrelevanta i praktiken. Och en sak som har visat sig komma fram väldigt, väldigt ofta, det är programförståelse, att det är en nyckelfaktor i mjukvaruutvecklingen. Om vi tittar på hela livscykeln av en programvara, då är utvecklingen bara en liten del av hela kostnaden. Och underhållet och vidareutveckling är en väldigt stor del av kakan. Och om vi då tittar på just den här kakan, då är programförståelse ungefär hälften, eller kanske till och med lite till. Det vill säga, programförståelse är en av de viktigaste uppgifterna i att utveckla programvara. Och varför är det viktigt? Ja, mjukvara måste hela tiden vidareutvecklas och underhållas. Annars sjunker nyttan och kvaliteten upplevs sjunka. Det vill säga, storleken och komplexiteten ökar hela tiden. Och ja, kan vi då bygga stora mjukvarusystem snabbare, billigare och bättre? Visst, men vi ska inte glömma människan i loopen, det vill säga de som utvecklar programvaran. Och jag vill gärna sluta med två citat från berömda datavetare. Ja, varje dåre kan skriva kod som en dator kan förstå, men bra programmerare, de skriver kod som människor kan förstå. Eller, det finns två sätt att konstruera mjukvara. Det ena är att göra det så enkelt så att det uppenbarligen inte finns några brister. Eller man kan göra det så komplicerat att det inte finns några uppenbara brister. Och den första metoden, den är mycket svårare. Tack. Tack för detta, Jürgen. Och här är du nu. Det gick ju bra. Ja, tack. Ja. Hur var det, var det svårt att spela i kameran? Eller det gör du hela tiden? Nej, det gör jag inte hela tiden. Jag tyckte du var ett proffs, får jag säga. Du överdriver säkert lite. Nej. Men du sa att det gick lite snabbare när du har repeterat. Ja, mycket snabbare. Ja. Jag tyckte det var bra. Du, om man inte känner dig, Jürgen, du är här. Nu vi filmar ju detta idag i Karlskrona vid Blekinge Tekniska Högskola. Jag hör ju väldigt lite utav klassisk Blekinge-dialekt här. Ja. Det är lite mer Norrland, eller hur var det? Ja, jag kommer faktiskt närmast i alla fall från Norrland, ja, där vi bodde ganska länge. Och sen flyttade vi för jobbens skull ner till Blekinge Tekniska Högskola. Ja. Så 10 år har varit i Blekinge, Umeå. Men Börstler, det känns inte heller som ett typiskt Umeå. Nej, det är knappast ett typiskt svenskt namn. Det kommer från Tyskland och det är inte ens vanligt där. Jaså? Vad betyder det då? Motsvarighet? Ingen aning. Jag tyckte det låter mycket bra. Men var i Tyskland är du uppvuxen? Ja, det är i Rheinland-Pfalz. Det är, ja, många känner till lite grann Saarbrücken, Kaiserslautern, ja. Frankfurt. Kaiserslautern, var det inte där Benny Wendt spelade en gång i tiden? Ja. Var det? Ja. Ja, du känner Ronny till Hellström. Ja, ja, såklart. Ja, men det är ju klassiska, ja, fotbolls. Ja, vad härligt. Och nu är det, men nu pratar vi här och det var ju spännande att höra det här stora omfattande, jag inser det komplexa i det här med kodningen och programmeringen och det. Men jag tänker på sånt här kontroll. Har man kontroll om vad de här stora programmen, vem sitter på den kontrollen? Vem? Ja, det är ju ingen som sitter på den kontrollen, så man måste göra det bästa av läget och planera testningen från början.
Men är det någon som har överblick? Eller hugger man bara lite här och där? Nej, man kan ju planera. Det finns någonting som kallas för test coverage. Och där mäter man hur väl man har täckt av olika områden i programvaran. Och man vill ju gärna testa varje enskild rad i programvaran. Och då måste man utforma sina tester så på så sätt att faktiskt alla rader i programvaran exekveras också. Men det här är en enorma mängden som du beskrev, Google. Var det 2 miljoner? Eller var 2 biljoner. 2 biljoner såklart. Men är det någon som har någon form av, någon människa som har någon form av koll övergripande på detta här? Man kan ju göra sammanställningar av vad som har testats, hur ofta, hur noggrann, hur många fel som har upptäckts den senaste tiden, lite längre tillbaka, sedan den senaste ändringen och så vidare. Ja. Så det måste man ju ha koll på för att kunna planera den fortsatta testningen. Men någonstans så finns det, men det är diskussioner kring idealen bakom Facebooks algoritmer och liksom så där. Hur ger man sig på sånt? Om man för det dyker upp, det är ju så mångfacetterat, det finns ju statement, det finns ju liksom prioriteringar, det finns ju idéer här bakom ju. Ja, jag vet inte riktigt hur du nu menar. Nej, jag bara menar ifall, alltså, hur vet man vad man ska in och leta för att komma åt Ja, man måste ju exekvera alla delar av programvaran och programvaran är uppbyggd av små delar. Ja. Många små delar som kommunicerar med varandra. De bygger större enheter som kommunicerar med andra större enheter. Och då testar man först små enheterna och sen hur enheterna kommunicerar med varandra inom ett kluster skulle man kunna säga. Modul som man brukar säga i fackspråk. Och sen måste man se till hur de enstaka moduler eller komponenterna kommunicerar med varann och se till att man har testat komponenterna men sen även kommunikationen komponenterna emellan. Är det detta som är programförståelse? Jo, det har självfallet med det att göra, men programförståelse kommer på olika nivåer. Förståelsen för hur programvaran i sin helhet är uppbyggt, det vill säga förståelsen av designen, men även på väldigt, väldigt låg nivå, om man bara har 2-3 rader kod. Vad gör de här 2-3 rader kod? Ja. Är det lätt begripligt vad de här 2-3 raderna kod gör? Och om det är lätt begripligt är det lättare att ändra och självfallet också lättare att testa. Så det finns någon som har förståelse för ett utzoomat övergripande perspektiv och sen så någon som har förståelse i detalj? Ja, och det finns verktyg som stödjer just att man kan zooma in och ut ur programvaran. Men jag fastnar för den här programförståelse, underhåll, utveckling. Ja. Och när det är underhåll, är det att laga buggar? Är det som vi pratar om då, eller? Det har förstås med det att göra, men underhåll är också väldigt, väldigt mycket att bygga på funktionalitet. Och om man inte bygger på funktionalitet, då kommer folk att överge produkterna. Och då säljer man inte längre någonting. Så det vill säga man är tvungen att inte bara rensa ut alla buggar som man möjligen har. Man måste också lägga till ny funktionalitet. Men inte det utveckling då? Ja, det ska man. Det är också utveckling. Det vill säga allting är i princip utveckling. Så man utvecklar själva programvaran, man utvecklar verktygen för att bygga och underhålla programvaran. Det vill säga man utvecklar också infrastrukturen för själva utvecklingen. Men då blir jag nyfiken, hur går det? Är det någon som har en idé? Ah, jag tror vi skulle kunna göra något sånt här. Började som en nu kan det säkert på många sätt, men hur går man tillväga för att utveckla? Har man en människa eller en grupp eller någon har en idé om hur vi ska utveckla något? Och, ja, men då vet du, ska jag gå till sidan 1.259.000 där? Hur går det till? Det är väldigt olika, så det beror lite grann på. Så om man har en programvara som är väl dokumenterad,
det kan man kanske hitta om jag ska göra ditt och datten. Då måste jag titta på den här komponenten. Den här komponenten ligger i följande katalog på följande enheter. Kan jag gå dit och sen kan jag titta på koden och leda mig framåt därifrån. Och sen så vill jag nu lägga till den här grejen. Ja, sen måste man först göra en plan. Vad skulle hända? Vi är in med det här nu. Nu vill jag köra direkt. Det ska man förstås kunna göra, men det är inte direkt att rekommendera. Nej. Framförallt inte om det gäller ett system som, ja, som skulle påverka användaren avsevärt om någonting inte fungerar som det ska. Men utifrån, jag tänker på det här liksom processen utifrån utvecklingen och idén och konkret, var förvaras koden någonstans? Finns den utspridd på massa ställen eller är det på ett speciellt ställe? Är det, du måste logga in där för att kunna ändra koden? Finns det något? Ja, mycket av koden finns ju i ett företags eget cloud till exempel. Ja. Så att alla inom företaget kan komma åt. Men, så Google har ett ställe där det är? Eller finns det utspritt? Ursäkta, det finns förstås utspritt eftersom man tar allting på ett ställe. Det skulle ju vara, skulle jag kunna leda till inte världens största katastrof, men största katastrofen som kan hända för just det här företaget om det skulle slå. Men är det utspritt över hela världen rent fysiskt på servrar eller var lagras det? Eller ligger det i? Någonstans måste det ju lagras i olika servrar och sen spelar det ju roll på vad man vill eller kan lagra det. Man vill just ha kontroll över servrarna, det vill säga man vill inte lagra allting överallt. Så att till exempel ett land där de här servrarna står säger helt enkelt okej, nu vill vi veta vad som finns på de här servrarna och vi läser ut allt och eftersom de står på vår mark, då kan jag inte göra någonting åt. Mm. Så det vill säga, det måste man förstås ha koll på, att man är säker på att man äger sin kod även i framtiden. Jag tyckte din prestation var väldigt bra, för den gav, jag som ju inte då är inne i gebitet så till vardags, men det här perspektivet med användare, utvecklare, uppdragsgivare, det är ju verkligen helt olika. Hur ofta är det att det liksom, du gav ju massa exempel här, men att det är stora konflikter kring detta? Och hur ofta är det, nej men det här är inget konstigt, det här är ju... Ja, jag tror du kan läsa, om du slår upp en tidning, det händer ju väldigt ofta att du läser om en upphandling som har gått snett. Det är en myndighet har beställt programvara och det tar för evigt och de som ska använda mjukvaran senare, de är missnöjda med mjukvaran. Så vad är receptet för att lyckas då? Ja, ett recept är ju att ha kunskap om programvaruutveckling även hos de som upphandlar programvaran. Och att det inte är bara folk som i teorin vet vad användarna vill ha som handlar upp systemen. Att faktiskt användarna frågas också. Och att man gör kanske smarta tester i fält innan man lägger upp kontrakt på flera hundra miljoner kronor. Ja, men man tänker ju det här, det blir en återkommande grej. Jag tar mig själv som exempel och andra, att kunskapen kring detta är ju viktigt, inte minst på beställarsidan, för att liksom, hur bra ställt är det med allmänbildningen kring de här frågorna? För det är ju stora belopp och det påverkar ju vår vardag hela tiden. Ja, jag tror det är svårt. Nej, det är vi inte. Och jag tror problemen ligger på ställen där man kanske inte förmodar dem. Så Nu får du peka ut. Är det personer du är ute efter nu? Eller? Nej, jag är inte personer. Det ligger i systemet lite grann. Ja. Så, men är det folk som borde kunna de här sakerna men som inte kan det? Nej, det är folk som tror att andra kan som inte kan det. Så, exempel är ju typiskt att man har användargrupper som man tar som representanter för användarna. Men de användargrupper är ofta inte verkliga användare. De har suttit i kommittéer eftersom
De har varit där ett tag och sen väljs de ut för att sitta i den här kommittén för användare. Eftersom de brukar sitta i kommittéer, men de har faktiskt inte varit den användare de senaste 5 åren. De har varit i kommittéerna? Ja, och de vet inte längre hur egentligen verkligheten fungerar. Mm. Nej, men det låter ju som de klassiska bilder av konstnärer som det går för bra för, som är vana vid att kunna spegla vanliga människors liv, och så har de blivit för framgångsrika, så känner man inte igen sig i deras, i kanske en konstig parallell, men det var det jag tänkte på. Det som slår mig här är ju, jag tyckte dina citat på slutet var väldigt intressanta. Fowler var det. Ja. Ja. Nej, men att vikten av att förstå människor, det tänker jag mig också utifrån det här, alla de här yrkena, de olika specialisterna som det är. Att förstå människor, det är lite, jag tänkte på en hantverkare som en snickare som också är en ägare utav en bostad. Ja, men du ska ha strömbrytaren där och du ska, nej, men jag lägger den där, för att det visar på en förståelse för det att leva. Är det du syftar? Jo, det är ganska lika så. Och med den här förståelsen, det börjar i så enkla ting. I programvara använder man namn för att beteckna olika saker och ting som finns i programvaran. Och de namn kan i teorin väljas fritt. Och de kan heta XYZ, men om de heter första, andra, tredje, då vet man kanske bättre när man läser det vad som menas. Ja. Det vill säga att hur man väljer till exempel de här namnen och att de väljs ändamålsenligt och på ett vanligt sätt så att andra inom samma område direkt får förståelse vad man egentligen betecknar med de här orden. Det är viktigt. Kommer denna förmåga att säga, det blir någon form av empati att kunna föreställa sig, kommer det bli viktigare och viktigare, eller har det alltid varit viktigt? Jag tror inte riktigt att det har med empati att göra. Det har med domänkunskap att göra. Så, Men är det inte att kunna förstå hur någon annan... Ja, lite grann måste man kanske kunna... Vi har till exempel i en studie intervjuat personer om hur de skriva programvara och varför de har skrivit det på ett visst sätt. Och jag kommer ihåg en av intervjuerna har sagt, ja, den här delen, den är nog svårt att förstå, men jag har skrivit den för att jag ville showa off lite så att jag kan för andra. Men han begrep knappt själv vad det gjorde ett år efteråt. Ja, ja. Så, och han medgav det också. Mm. Så ja, okej, så borde man inte ha gjort. Ja. Så. Det var ändå lite storsint att medge det, får jag säga. Ja, vi pratar om felfri kod. Ja. Är det en utopi? Eller är det liksom, är det rimligt att ha den typen av krav att det inte ska vara några fel? I teorin kan man skriva felfri kod, men inte i stora system. Så i vissa begränsningar kan man göra någonting som kallas för programbevisning. Så man kan bevisa att en kodsnutt gör exakt den kodsnutten ska göra. Men om man sätter ihop de här kodsnutterna kommer in allt fler osäkerhetsfaktorer, och det kan ju också så vara så att det är olika komponenter som sitter på kodsnutterna sitter på olika komponenter, och sen bryts strömmen på en komponent, men då hade den visst fungerat rätt, men nu kommer inte input till den här andra, och skulle man kunna förutse det också? Och då exploderar möjligheterna av saker och ting som kan gå fel. Mm. Och då tar det slut, och det kan man inte testa allt. Mm. En sista fråga jag tänker på. Om man sitter här och tittar på detta programmet och lyssnar på din presentation, man blir intresserad av att jag är intresserad av de stora systemen. Och just det du beskriver så tydligt. Vad är det klokaste shortcut att göra i förståelsen av vad som kommer gälla i framtiden? Om man sitter hemma och kodar och programmerar, vad kommer vara framtidens framgångsrecept
om man sitter där och ska inspireras eller fatta beslut om vad man ska plugga? Eller hur hade du, vad är det för råd du ger då? Ja, man skulle ha lite intresse för teknik, men också lite intresse för kommunikation med människor. Och det har sagts ofta att alla kan lära sig programmera. Och jag tror alla i princip som vill kan lära sig. Och det borde man nog inte glömma bort. Så man behöver inte ha bästa betyg i alla naturvetenskapliga ämnen och matematik. Så om man verkligen är dedikerad, då kan man kräva. Viljan att kommunicera med människor, kommer den bli viktigare och viktigare, tror du? Ja, den kommer att bli viktigare och viktigare. Ja. Och just det här med att man fungerar väl i ett team, det är många företag som efterlyser, eftersom de är inte hjälpta av enskilda genier som kanske kan jobba väldigt bra i sin kammare men inte kan nå ut till andra. Ja. Eftersom om du inte förmår medge din kunskap på ett förståeligt sätt till andra, då är den inte mycket värd. Ja, spännande att prata med dig, Jürgen. Tusen tack för detta. Jätteintressant, väldigt begripligt, inspirerande. Tack för att du var med. Varsågod. We'll be right back.